Men tro nu för all del inte att vi har glömt bort bra tjejen. Det är svårt att göra när Anna sitter bredvid här dessutom. Nästa inslag ska vi få se en spelarprofil. Och det är tänkt att det ska vara i varje sånt här Bra Basket-magasin en spelarprofil. Någon i föreningen som vi går lite närmare in på livet. Och först ut är en av tjejerna. Vad hon kan uträtta på basketplan, det vet vi. Men vad gör hon på dagarna? Ja, det handlar mycket om basketboll och idrott för Kristel Westling. Inte nog med att du spelar i Bra i basket. Dessutom så står du och säljer idrottsprylar på Europeis under dagarna. Ja. Går du att kombinera, tycker du? Det tycker jag att det gör. Nu jobbar jag bara deltid så att det går jättebra faktiskt. Du får tid att träna också? Ja, det får jag. Säljer du mycket basketgrejer? Det händer att det går lite grann faktiskt. Mycket skor, framförallt. Är det inte hemskt dyrt med basketskor? Ja, sådär. Det är det väl. Men det är det faktiskt värt ett par bra skor. Om du skulle rekommendera ett par skor till mig nu som hyfsad motionsspelare, vilka skulle du kunna visa fram då? Vad kommer vars kanske? De är helt okej. Okay. Kostar hur mycket? Från 299 till 599, sen finns det ju dyrare, men man bara motionär så. Ja, det låter som du kan det här med skor. Hur är det med ditt basketspelare då? Vad är du duktig på som basketspelare? Jag är väl in och fightas lite under korgen och sådär. Det är väl det som min uppgift om man säger. Du är ganska lång, 1,82. Ja. Var det därför du började spela basket? Att du märkte att du höll på att dra iväg på höjden? Ja, kanske lite. Det var väl mest kompisar från början. Sen så gick det ju bra. I och med att man var lång då. Det har väl stor betydelse faktiskt. I vilken klubb började du din karriär? Började spela KFM Sundsvall. Gjorde jag. För 6 år sedan. Om du skulle ge ett tips nu till en ung baskettjej, kanske på mellanstadiet, vad skulle det vara för att bli riktigt bra? Träna. Tycka att det är väldigt roligt. Då blir det bra. Det ger resultat. Vad är ditt långsiktiga mål med att spela basketboll? Det är väl att utvecklas som basketspelare. Få mer rutin och sådana grejer. Det är det som jag vill uppnå i sånt fall. Och det tycker du att du kan göra här? Är bra i basket? Jo, det tycker jag. Vi får gå framåt. Vi får se hur det går nästa år, om vi kommer upp lite senare och sådär. Lycka till. Tack så mycket. Kristel Westling, alltså spelarprofilen i Bra i basket den här veckan. Kristel är en duktig spelare, eller vad säger du Anna? Oh ja. Har haft mycket nytta av under säsongen. Ja, hon är ju vår längsta spelare, så hon som tar alla returerna. Det är hon som tar returerna, ja. Vi ska väl säga det också att Kristel är förlovad med Thomas Kasselrud som spelar det här laget. Ja, det stämmer. Så att eventuella friare gör sig icke besvär efter att titta på detta? Inte en chans. Nej, jag kan tänka det.